Jag dras av någon obetvinglig kraft hit till den här sidan sjön. Alldeles som en mås. Det har gått ut för med teaterkonsten. Där åskan mullrade, där hörs knappt en liten prutt numera. Människorna och lejonen, örnarna och rickorna, de är hårdare jobbarna. Man skulle skriva en pjäs om hur vi lärare har det. Och den skulle visas på teater. Olycklig kärlek ägnar man sig åt i romaner. Det är väl ganska logiskt att man umgås på ett annorlunda sätt med skådespelare än med affärsmän. Det har ju med en viss idealism att göra. En kvinna behöver så lite. En vänlig blick bara. Jag vet det av egen erfarenhet. Jag trivs inte på landet. Jag kommer aldrig att vänja mig. Skriva. Böckerna ska ges bort. Jag har faktiskt inte läst någonting av honom. Jag har inte haft tid. Jag älskar min mamma. Det gör jag verkligen.